en åker av smulla sak. 25 liter brännvin, det här är med. Och när du gjort det jakt, är inte det uvanligt det? Det är aktiebjörnar i fläckar och gäng. Sånt som 3, 5 och 70. Och det är så varre en 6. Kom igen här nu! Spänn dig! Han tär mig! Sådär! Han är på! Han är på! Du kan grävling! Ja, det är grävling. Det är definitivt grävling. Det är den farligaste rasen av grävling-typen. Ska jag välja försiktig då? Nej, du får äta det. Vad fan? En fan till grävling? Nu! Kjell! Det är grävling! Där är grävlingen. Nu har han gjort det! Nej fan, det är grävlingen! Nej fan, det bommar vi! Du kan! Du är inte god ut! Ser du en Kjell? Den här nu tar du Kjell. Nu blir det middag! Det där var en lojen grävling! Du Kjell, pass dig lite nu! Ser du han? Du, detta är lojängare. Kjell, kom dig väck! Du, Kjell, detta här må vi underforska mig. Kå är siktet mitt? Nej, fan, det är bommat. Men la det här då. Det är jävla mycket. Inte bra. Bra, jag går in först. Du däckar mig. Börja med dig, Kjell! Du kan inte ha solbrille på nu, Kjell! Nej, du har det. Sätter vi den utryck! Det här var mycket spännande, Inne! Ja, lurk! Kan jag äger detta? Jag tror vi sätter oss av geväret här. Se på den här bilen. Lite så här lojna bitar. Så då, Kjell. Dörra får ni. Nu måste du bli rädd. Nej, vi ska passa på dig. Ska den här du Kjell? Den var jävla stor. Den har fått en nödtuggare. Kom den av. Gud, är det färre? Vad är det hon och börjar kunna visa vilken dörra du? Var den här helvete skrävlen? Jag tyckte det hörs på något. Nå, må! Kan du börja att fantasera? Vidi! Hej! Ja, kan du ha funnit nu då, Kjell? Ingenting här. Du får rädda dig så jävla.
Jag tror att det är en bra sak. Nej, det är ingenting här, kär. Nej. Jag var nu utan tröjne. Ja, brått. Nu stiger. Hej, hej! En fotspår? Fotspår, inte gå. Grävlingen. Det är ingen här. Kjell, jag såg någon. Det är ingen, absolut ingen här. Nej, det var någon här, Kjell. Men lurar på hur det är. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hot.